Nu ska vi kika vidare på observationer kring temperatur. Det finns ju olika ställen att mäta temperaturen, bland annat örat, munnen, armhålan och ändtarmen. Den som är mest specifik av de här, den som alltså ger mest korrekt resultat, det är när man mäter i ändtarmen. Det kallas rektaltemp, för rektum är ändtarm på latin. Men vi börjar uppifrån. Man kan mäta i örat som man gör på bilden här. Det är viktigt då att spetsen är långt in i hörselgången. Man sätter också på en liten skyddsplasthölje på tippen här så att man kan använda termometern till flera olika. Viktigt att det är rent öra också. För om man då har en stor vaxpropp där inne till exempel så skulle man inte få så korrekt svar. Man kan också mäta oralt, alltså i munnen. Då mäter man under tungan eller intill tandköttet vid tungroten. Viktigt att munnen är stängd och att man inte har druckit någonting, varken varmt eller kallt nyligen. Man kan mäta tempen axillärt, alltså i armhålan. Man håller fast termometern i armhålan helt enkelt och släpper när det piper till. Viktigt att armhålan är torr i det fallet där då. Ändtarmen, för upp termometern i ändtarmsöppningen en liten bit. Viktigt att tänka på hygienen där. Man har ett litet tempskydd som en liten plastgrej som man trär i termometern i. Så man kan använda termometern till flera olika. Och ta gärna på lite glidmedel eller lite olja så att det går lätt att föra in den också så det inte gör ont. Och du själv har ju handskar på dig när du hjälper någon med den här typen av temp. Man kan ju ha både frossa och svettas när man har feber. Vad ger vi för omvårdnad om någon har frossa? Jo, vi ger en extra filt, tjockare täcke, ger varm dryck till exempel. Svettas man där istället så kan man tvätta eller badda pannan lite med lite svalt. Det blir lite skönare och behagligare. Man kan vädra så det kommer in frisk sval luft i rummet. Byta kläder och byta sängkläder kan man behöva göra. Personen har svettats mycket. Dricka kallt kan också vara gott att göra. Övrigt att tänka på när man har feber. Försök ha det svalt och torrt i rummet. Personen ska vila. Vätska. Man svettas ju mycket när man har feber. Så viktigt att dricka mycket. Fylla på med vätska. Energi. Det tar ju väldigt mycket energi av en när man har feber för att kroppen håller på och jobbar och kämpar mot alla baskelusker och virus. Så fyll på med energi så gott det går hos personen. Drick lite saft kanske. Ta gärna febernedsättande om det är okej i övrigt. Alltså Alvedon eller Ipren. Lite olika begrepp här som jag inte tycker man behöver lära sig helt utantill så, men det kan vara kul att ha hört om kanske. Afebril, alltså ingen feber alls. Nu är det ju väldigt individuellt vad man har för feber, men flesta av oss är ju ändå afebrila när vi har mellan 36 till 37,5. Det är de flestas normaltemp. Subfebril, sub betyder lite eller under. Har man 37,5 till 38 ungefär så kan man benämna det subfebril, alltså lite feber sådär. Febril. Däremot, alltså att man har feber 38 till 39 ungefär. Och det är först här man börjar reagera och tänka mer att ja, men personen har feber. Kanske vi ska göra någonting åt detta. Behöver en febernedsättande etc. Högfebril, alltså mer än 39 grader. Ska vi kika vidare på vad som händer med skelett, muskler och leder vid inaktivitet. Skelett byggs upp vid rörelse och belastning. Så skelettet blir starkare ju mer vi rör på oss och ju mer vi belastar skelettet. Är man inaktiv och bara ligger eller kanske sitter. Då får man mycket lättare för att bryta sig och få frakturer. Man blir benskör. Kallas osteoporos. Den medicinska benämningen. Muskler som inte används minskar och förtvinar. Detta kallas atrofi när någonting förtvinar eller försvinner kan man säga. Muskelatrofi, att musklerna förtvinar, försvinner för att man inte använder dem. Leder blir stela
Och det finns risk för felställningar. Felställningar kallas kontrakturer. Man kan få kontrakturer i knä och höftleder, fotleder, axelleder och händer. I princip överallt, alla leder, om man inte använder dem så blir de stela. Och om man inte använder dem under lång tid så kan det till och med låsa sig i lederna där om man får kontrakturer. Så det är viktigt att vi hjälper till om vi har en vårdtagare som till exempel har haft en kanske stroke på vänster sida. Att man då, så den personen inte kan röra höger sida, man då hjälper till och tänjer ut händerna. Böjer ut fingrarna så att de inte fastnar i ett stängt läge. Förebyggande mer är att röra på sig så mycket som det går. Man kan få sjukgymnastik. En sjukgymnast eller fysioterapeut som det heter idag kan göra ett träningsprogram åt personen som vice undersköterskor kan hjälpa till att genomföra. Aktiva rörelser är alltid bättre än passiva. Aktiva kallas det ju när vårdtagaren själv gör rörelserna, medan passiva rörelser är ju om vi hjälper vårdtagaren att göra en rörelse. Så alltid bäst att göra aktiva, men klarar personen inte göra det så är det ju bättre att vi hjälper dem med passiva rörelser än att det inte blir några rörelser alls. Tänk på hur personen ligger, att personen ligger avslappnat. Sträck ut så att böjmuskler inte drar ihop sig. Det var det jag pratade om på förra bilden, att man hjälper att tänja ut. Böja ut händerna till exempel, fingrarnas leder. Inget tunt täcke som trycker på fot och tå. För om den här personen hade legat på rygg här och tårna hade petat rakt upp och personen hade haft ett tungt täcke liggande över foten här, då hade det här täcket tryckt ner tån så att tån hade liksom blivit lite böjd här. Och då kan det bli en kontraktur, alltså felställning i det läget. Det kallas spetsfot. I övrigt, ändra läge ofta. Fallolyckor, alltså att trilla. Om man någon gång har trillat så är det en ökad risk med 50% att man kommer trilla igen. Så på personer över 70 år så gör man ett test, i alla fall inom Jönköpings kommun och region. Då gör man ett test för att se om de har en ökad risk för fall. Och då har man ett bedömningsinstrument som heter Downton Fall Risk Index. Och då ska vi se lite vad det finns för frågor där. Här ser vi, det heter ingår i senioralert som ni kommer stöta på mer när ni kommer ut på praktik. Det här är som en riskbedömning, alltså hela senioralert för att ta reda på om personen har risk för trycksår. Ser man om man testar de här frågorna. Om den har risk för undernäring ser man genom att man får svar på de här frågorna. Och här har vi den här Downton Fall Risk Index. För att ta reda på om personen har ökad risk för fall. Och då är det här då, tidigare kända fallolyckor. Ja, då får man ett poäng. Vad har den för läkemedel? Vi ser, har den läkemedel, lugnande, sömnläkemedel, vätskedrivande, till exempel antiparkinsonläkemedel, då har man en ökad risk för fall. Sensoriska funktionsnedsättningar, alltså om man har syn- och hörselnedsättning eller nedsatt motorik, ökad risk för fall. Om man inte är orienterad, alltså man har en nedsatt orienteringsförmåga, man vet inte riktigt kanske var man är förvirrad helt enkelt. Har man osäker gång så kan man också få poäng så att säga, och har man mer än 3 poäng. 3 poäng eller mer så har man en ökad risk för fall. Yes, då är vi tillbaka här igen och då ser vi risker för fall är
läkemedel, nedsatt gångförmåga, sämre ADL, alltså ADL, all day living, eller allmän daglig livsföring. Alltså sådana vanliga saker som man gör varje dag. Klä på sig, borsta tänderna, gå på toaletten, duschar. Om man klarar av att göra det själv så har man en god ADL-förmåga. Klarar man inte av att göra det själv så har man en sämre ADL-förmåga. Och sämre ADL-förmåga, ökad risk för fall. Inkontinens, ökad risk för fall, minskad syn och hörsel, lågt BMI, förvirring eller alkohol, ökad risk för fall samt miljön är väldigt påverkar ju också såklart om det ligger sladdar eller mattor, trösklar eller dålig belysning eller om man har dåliga skor, för långa byxor eller om det är halt. Så är det såklart en ökad risk för fall. Sådana här saker är viktiga att tänka på för att minska risken för fall. För att äldre personer är mer bensköra, har alltså mycket lättare för att få frakturer. Särskilt äldre kvinnor som har kommit ur klimakteriet. Då är man mer benskör, har mycket ökad risk för att få frakturer. Det är viktigt att tänka på alla de här sakerna.